Okej, hjärtligt välkommen till ett seminarium här på Elida. Den här gången så är det Clapham-institutet och Elida som är arrangörer. Ämnet är kristen tro i världens mest sekulariserade land. Och vi har två eminenta gäster här med oss idag på eftermiddagen, och det är Christer Thurmark, för detta ordförande i Humanisterna, förlagschef eller direktör eller någonting då, på Fri Tanke, både och. På Fri Tanke, ett förlag som ger ut 40 böcker per år. Även med kristna författare. Ja, absolut. Ja, precis. Och Per Evert, direktor för Clapham-institutet, och har också skrivit en avhandling om vägen Sverige tog under 1900-talet då, som gjorde att vi hamnade där vi är idag, kan man säga. Landet glömde Gud. Landet som glömde Gud heter den. Landet som glömde Gud, tack så mycket. Får du rätt här. Christer, är Sverige världens mest sekulariserade land? Ja, det beror ju på lite grann vilken opinionsundersökning man stödjer sig på. Det är definitivt ett av de mest sekulära. Jag vet inte, jag tror Estland kommer möjligen över Sverige. I ett avseende. I ett avseende. Så det är väl, men säg så här, väldigt nära i alla fall. Så det stämmer. Ja. Per, vad säger du? Ja, det jag har inriktat mig på är just den här kombinationen som är så unikt svensk. Att i World Value Survey, som är världens största undersökning av värderingar, då delar man ju in världens länder i grad av sekularism och grad av individualism. Det tycker man är de två värderingar som fångar de flesta andra värderingar. Och där är Sverige längst ut av alla världens länder. Och det väcker ju en del frågor som jag har försökt besvara. Christer, du har ju varit ganska många gånger här på Elida och varit i många debatter. Hur tycker du samtalsklimatet är här, och hur tycker du att det är i Sverige idag? Oj, det är en jättestor fråga. Det jag kan säga är att jag har ju lämnat ordförandeskapet i Humanisterna för 7 år sedan. Men under de 13 år jag var ordförande i Humanisterna så var jag ju mycket mer välkomnad i frireligiösa sammanhang än i Svenska kyrkans sammanhang. Av någon anledning som jag ärligt talat inte riktigt begriper själv, men i frikyrkosammanhang så har jag bjudits in som motdebattör och panelist och så vidare med värme, medan Svenska kyrkan tror jag har varit rädda för den humanistiska rörelsen, för att jag tror att de uppfattade oss som lite för närliggande konkurrenter om människors själar, om jag får uttrycka mig metaforiskt, därför att Svenska kyrkan är ju egentligen genomsyrad av sekulärhumanistiska värderingar. Svenska kyrkan har ju ett närmast homeopatiskt utspätt gudsbegrepp, och man kan ju undra om de ens är religiösa längre. Och då är vi snart inne på din avhandling här, Per, men vi ska, innan vi går in på den så skulle jag också vilja höra lite grann om samtalsklimatet i Sverige generellt, om vi lämnar även den kristna liksom sfären och så att Per, du kan ta det. Det är så skönt att ha kristen med, för han är inte så diplomatisk som jag och försöker hålla mig akademisk och strikt, så att han säger som han tycker också, om det kanske i stora stycken faktiskt är. men det är ju så att samtalsklimatet i vårt land är så oerhört präglat av det här sekulära och individualistiska tänkandet, så att vi tänker aldrig på det, utan vi tänker att det är ungefär, vi är en normal kultur så som alla andra länder, och vi har väl alltid varit ungefär så här. Jag brukar likna det vid en guldfiskskål som vi alla simmar runt i det här vattnet. Så det jag försöker ta som en slags folkbildande uppgift är att hoppa ut ur den här guldfiskskålen och hjälpa svenskarna att se på sitt land och sin historia från utsidan. Och då är det så här att Olof Skötkonung, som jag sa här på förmiddagen, han döpte sig som den första kristna. Nej, han lät döpa sig. Han döpte sig själv. Döpa sig, ja, precis. Jag kan det med snoggrannhet, vet du. Teologisk korrigering där. Är du teolog förresten? Nej, ja, det är det inte. Men ja, och det var ju 1000 år sedan. Men sen så då hände någonting på 1900-talet som du beskriver i din bok. Förresten, ska du svara på frågan om klimatet först innan vi går in på boken? För det ja, men okej, vad var den frågan? Samtalsklimatet i Sverige generellt. Vad ska jag säga? Det är ju en väldigt stor fråga. Det finns en ängslighet kring frågor om religionens roll i samhället. Många offentliga debattörer, också politiker, är väldigt ängsliga. Lena Andersson, hon är utgiven på ditt förlag. Nej, det gör hon inte, men hon är en god vän till mig. Hon är inte ängslig. Nej, men hon säger ju detta, att hon beskriver ju den här ängsligheten. Ja, men den är ju väldigt tidstypisk, va? Och det handlar ju inte minst, så är man rädd för att kritisera islam, ärligt talat. Men man är ärligt talat också rädd för att kritisera
kristendomen. Så att det finns en ängslighet i samtalsklimatet. Jag tycker ändå att det har blivit bättre under de 15 år som jag har varit en del av det offentliga samtalet. Det tycker jag nog ändå. Ja. Okej, vad är det du vill, om du vill sammanfatta din avhandling nu här Per Evert, så och du får några minuter. Precis, på dig. Nu är det farligt ute här. Nej, jag avbryter om det blir för långt. Ja, då, det är ingen fara, jag är van att hålla mig kort. Nej, men min fråga är ju, blev Sverige det här landet med värderingarna längst ut i världens hörn bara av en slump, av en händelse, av kulturella förutsättningar, eller fanns det en medveten politisk strävan att dra Sverige i den riktningen? Och det korta svaret på den frågan, för att göra det extremt kort, är ja. Det fanns en medveten politisk strävan och den utövades framförallt av det socialdemokratiska partiet, men inte bara av socialistiska idéer utan också av radikala former av liberalism, och det är det som har skapat det här. Ganska, delvis unika. Det finns saker som överstämmer med andra länder, men det finns också drag där Sverige har fattat mer radikala beslut och vägval i samhället och också fått mer radikala värderingar. Vad är det för länderna. Beslut som har tagits och vem har drivit? Ja, just det. Då är det tre områden som jag lyfter fram. Inte för att jag tycker att de är så särskilt mycket mer spännande, utan därför att de i källmaterialet och i den partipolitiska strävan framstod som mest viktiga för att förändra klimatet i samhället mot det långsiktiga mål som man ville. Och det första är kyrkan. Och det är ju som, precis som Christer säger, att vi har haft en statskyrka i Sverige som man målmedvetet förändrade innehållet i. Dels genom att politisera det och sen följer teologin efter. Och sen Christer andra, nickar här. Ja, jag håller fullständigt med. Ja. Och det andra är skolan och det tredje är familjen, och vi kan väl beta av lite detaljer sen. Men det är det i mycket, mycket stora drag. Vad säger du om analysen? Jag känner så här, jag tror att det är viktigt att vi kommer till kärnan här nu, för att en debatt där vi står och håller med varandra är ju inte så kul. Nej, vi ska komma dit. Jag tänkte göra det redan nu, för det är så här, Pers avhandling heter ju Landet som glömde Gud. Om jag hade skrivit den här avhandlingen så hade den ju hetat Landet som tack och lov glömde Gud. Därför jag menar ju då att det är bra för Sverige att vi har glömt Gud. Och vad menar jag med det då? Jo, jag menar, det är extremt viktigt för ett samhälle som ska inkludera alla livsåskådningar att man inte ger en viss livsåskådning en särställning. Och det har Sverige gjort i alla tider och gör faktiskt fortfarande. Det är ju bara några månader sedan som den sekularhumanistiska rörelsen blev erkänd som trosamfund i Sverige. Hittills har ju den rörelsen inte fått ta del av statligt stöd eller Skatteverkets insamling av medlemsavgifter eller rätten att viga och så vidare. Och det finns fortfarande ett antal politiska frågor som präglas av en teologisk uppfattning även om folk inte ens förstår det själva. Till exempel frågan om dödshjälp. Jag är ju stark anhängare av legalisering av dödshjälp, det vet jag att Per inte håller med om. Men det, innan vi kommer in på sakfrågan, som är egentligen min poäng, att anledningen till att det fortfarande inte vågas diskuteras i politiska kretsar beror på en kristen reminiscens ifrån vårt historiska arv. Och det är ju, tycker jag, en negativ effekt utav kristendomens inflytande. Professor Elisabeth Gerle då, känner du till, professor i etik, som säger så här att har nu bytt ut den kristna enhetssamhället mot ett ateistiskt enhetssamhälle. Så det är det som är verkligheten. Så hon är ju lite, jag menar ju, varnar istället för det hon kallar en aggressiv sekularism som ett hot mot mångfalden. Vad säger du om det? Ja, alltså för mig är ju ateism ett ganska meningslöst begrepp. Jag är förvisso ateist eftersom jag är sekularhumanist, men kom ihåg att alla sekularhumanister är ateister, men alla ateister är inte sekularhumanister. Så att ateism är liksom poänglöst, det har ju ingen värdegrund alls, men sekularhumanism har ju en värdegrund. Och att Elisabeth Gerle är så upptagen eller besatt av ateism, det får stå för henne. Det är inte relevant för mig. Den sekulära humanismen är den relevanta livsåskådningen för mig, som jag förespråkar framför kristendom. Och här är det så intressant, för här blir ju Christer just ett exempel på det som jag sa alldeles nyss. Det här med guldfiskskålen, där du säger att ja, men innan var så oerhört kristet och förtryckande. Och jag håller med dig om att ett statskyrkosystem, om vi skulle gå tillbaka och ge ett råd till Gustav Vasa, så är det förmodligen, gör inte en statskyrka. Det är inte bra. Nej. Det är inte bra att gifta ihop politisk makt och kyrka. Vi är överens. Men
Sen är det ju ett faktum att vi har övertagits av en starkt sekulär livsåskådning som liksom bas för det offentliga samtalet i Sverige. Och det är inte kontroversiellt egentligen, utan när vi jämför det med andra länder och värderingar så har vi en starkt sekulär kultur, framförallt riktad mot kristendomen, inte i lika hög utsträckning mot islam skulle jag säga. Och det har ju gjort studier på det också, på samtalsklimatet i svensk skola, att det är starkt negativt gentemot kristendom, både från elever och från lärare, men inte i lika hög utsträckning mot islam, och det tycker jag är lite intressant. Jag delar Pers analys om att det finns en ängslighet när det gäller att kritisera islam, och den har genomsyrat det politiska samtalet ganska länge. Jag tycker att det går åt rätt håll, det börjar luckras upp. Sen delar jag kanske inte bilden av att skolan skulle vara antikristen, däremot så strävar skolan efter att vara sekulär, och sen jag inser att det finns lärare som har varit så att jag har gått över gränsen eller varit, inte vet jag, diskuterat kristendom väldigt tydligt mönster, om du läser Karin Kittemann. Jag vet en avhandling som kom för 10 år sedan. Jag är inte så säker på att den reflekterar samhällsbilden idag, om jag ska vara ärlig. Men det är en separat diskussion, och då måste man ha massa empiri för att visa vem som har rätt. Men det jag tycker är viktigt, det är ju att sekulärhumanism är ju numera en del av kursplanen i skolan. Så att när man läser kristendom och islam och andra religioner så ska man också lära sig om sekularhumanism. Och varför är det viktigt? Jo, därför att de elever som inte definierar sig som religiösa eller kristna, de ska för det första inte tro att de därmed slipper ta ansvar för sin etiska eller existentiella hållning till världen och till moralen. Och för det andra, därför att de inte ska vara hånfulla mot till exempel kristna. Därför att de har en annan livsåskådning själva, nämligen kanske då sekulär humanism. Och om de förväntar sig respekt för den, så ska de respektera kristna. Så därför är det så viktigt att sekulär humanismen faktiskt får spela på samma plan som kristendomen och andra livsåskådningar. Aggressiv sekularism, hot mot mångfalden. Håller du med, etikprofessor? Nej, alltså jag vet inte vad aggressiv sekularism är för någonting. Alltså det är för att du inte upplever den, Christer. Du är ju i den kulturskolan själv som har problemformuleringsprivilegiet i Sverige. Så gratulationer till det. Men vi är inte alla i den skolan. Men det här är så intressant. Jag har ju följt debatten ganska många år. Och ordet militant används ju på olika livsåskådningar. Och det är så intressant. Om jag säger militant muslim, då tänker alla på en självmordsbombare som spränger sig själv. Säger jag militant kristen, då tänker man på någon som skjuter abortläkare på någon abortklinik i USA, någon galen fundamentalist. Säger någon militant ateist, ja, då är det någon som har skrivit en arg debattartikel och varit hånfull mot kristna. Ja, men då byter vi väl ord då. Vi säger men vänta, min poäng är så här. Det är inte trevligt att vara hånfull mot kristna, men det är inte i samma liga som att skjuta en abortläkare eller spränga sig själv, eller hur? Nej, men det är ganska stora delar av världen där ateismen är militant i det avseende att man förföljer, sätter kristna i fängelse och utsätter kristna för förföljelse på många sätt. Som du vet att kristna är den mest förföljda gruppen i världen. Det finns ju en massa studier på det men också. Men inte av ateister. Det där är ju en falsk historisk. Men vänta, får jag bara svara på det? För det här är en viktig poäng. Absolut. Du har helt rätt i att kristna är förföljda, och det är för jävligt. Men det är inte av ateister. Det är utav bizarra sektliknande rörelser som i Nordkorea, eller det är utav extrema kommunistiska rörelser. Det är inte men att veteligen är de gudsförnekare och har sin fast egen ideologi. Fast det är ju inte det är ju inte deras ideologi. Det är ju de är ateister, det är riktigt, men det är att säga så är lika dumt som att säga Stalin var massmördare, Hitler var massmördare, båda hade mustasch. Alltså är män med mustasch livsfarliga. Det håller inte. Du måste skilja på korrelation och kausalitet här, Per Evert. Vi kan gå tillbaka till Marx och se vad är ideologin som drivs och det sekulära himmelriket på jorden som man vill bygga. Ja. Men jag är inte säker på att vi hinner ta hela idéhistoriska bakgrunden. Jag gör gärna det, men vi kanske kan väl ägna oss åt skolan då. Vi 20 år sedan när du och jag träffades så pratade vi om Stellan Arvidsson och hans inflytande. Det är ingen som vet om det här. Nej, men det var ju så att 1985, nu tar en liten historielektion, så kom ju Margot Honecker, utbildningsminister i DDR, till Sverige, skolöverstyrelsen, och skrev ett samarbetsavtal med Sverige, mellan Sverige och DDR, för att tillsammans skulle vi nu utbilda unga människor i våra skolor till goda ateister.
Och det är här historien. Det här finns ju faktiskt, Birgitta Almgren har skrivit om det här, forskare på Södertörns högskola och så vidare. Det hände 1985. Och Stellan Arvidsson är den som skapade den svenska enhetsskolan, kan man säga. Du har ju med i detta, du kan ju tala länge om detta. Kan du ge något exempel där bara? Ja, alltså det är ju som du säger, han är helt okänd nästan för de flesta svenskar, men han är beskriven av en författare som Sveriges mest inflytelserika makthavare sedan andra världskriget. Och det ligger en hel del i det, fast han fick aldrig vara med i partistyrelsen, han fick aldrig vara minister, för han var alldeles så stökig och bråkig, eftersom han var ordförande i Vänskapsförbundet Sverige DDR och så vidare under många år. Men jag har läst allt som han har gett ut i bokform. Jag läser alla utredningar som han medverkat i och förändrat skolan. Så jag har gått igenom källmaterialet. Och han hade en starkt ateistisk övertygelse och också en individualistisk övertygelse som sa att om vi bara klär av läraren deras auktoritet och låter eleven hitta all kunskap på insidan, då kommer vi att nå det lyckliga elevriket och då kommer den lyckliga och välfungerande skolan att komma. Och då gjorde han så att han förändrade inte bara läroplaner utan också läroböcker och lärarhögskolor, det vill säga arbetade på det effektiva sätt som man ska göra om man ska förändra en hel skolstruktur. Men alltså, jag är så fascinerad över att ni frireligiösa är så fruktansvärt upptagna av begreppet ateism. Alltså. Jag tycker det är fascinerande att du så gillar begreppet frireligiösa. Vi använder aldrig frikyrkliga för själva. Nej, det är möjligt. Okay. Ja, det är underbart. Vi ägnar oss bara att nu klistra etiketter i pannan. Nej, men får jag bara slutföra resonemanget där? Okej, varför är ni två så upptagna av begreppet ateism? Det är ju en fullständigt ointressant begrepp som är helt innehållslöst. Det enda vi vet om en ateist är ju att han eller hon tror att Gud inte existerar. I övrigt har vi ingen aning om vilka värderingar ateisten har. Han kan tro på astrologi eller på spöken, han kan vara antidemokrat eller liberaldemokrat eller vad fan som helst. Det är ett helt ointressant begrepp. Det är ungefär som jag skulle kalla er för teister och säga att ni är samma typ som muslimska fundamentalister. De är också teister. Alltså, lämna begreppet ateism och tala istället om den livsåskådning som jag företräder. Sekulär humanism. En värdegrund, ett etiskt system, en världsbild. Det är det som jag menar är det alternativet. Jag vill bara avsluta och säga så här. Och det jag förespråkar är ju inte ett sekulärhumanistiskt samhälle utan ett sekulärt samhälle där kristna livsåskådningar och sekulärhumanistiska livsåskådningar får existera på lika villkor. Nu var jag bara en hygglig paneldeltagare som hakade på samma språkbruk som panelledaren använde. Men det jag använder i min forskning är begreppet autonomi, det autonoma projektet där både sekulära värden och individualistiska värden är starka. Där individens oberoende från alla typer av utomstående auktoriteter är det centrala. Och det drev Stellan Arvidsson och Alva Myrdal och många av de andra samhällsförändrarna. Du pratar om historia. Kan vi inte gå till nutid alltså? Jo, men du måste... Alltså, du måste ju ha med dig historien för att förstå varför vi är här idag. Fine. Det är omöjligt att förstå varför vi är här idag om vi inte går tillbaka. Och det finns ju en historia då av att plocka bort Gud. Och det var väl vice statsminister Odell Engström tror jag som sa så här. Att de som berövas möjligen att tro på Gud är beredda att tro precis vad som helst. Så att det, ja, men det där är ju hittepå. Alltså. Varför skulle det vara så? Alltså, den som inte tror på Gud tror ju på någonting annat. Och det är ju precis det han sa. Nej, gjorde inte alls det. Han sa att då kan man tro på vad som helst. Det är en jävla skillnad mot att tro på någonting annat. En sekulärhumanist tror ju verkligen inte på vad som helst. Vi har ju en extremt strikt syn på vad kunskapsteoretiskt med... legitim kunskap är för någonting. Det är ju verkligen inte vad som... Låt oss istället tala om... För din avhandling handlar ju ändå om vad händer med ett land som glömmer Gud, som du kallar det. Jo, för det första, så, vad som händer är ju att vi får bättre jämställdhet, vi får bättre acceptans för homosexuella, även om den inte finns definitivt hos alla människor utan tvekan. Men vi har kvar reminiscenser som till exempel ett märkligt politiskt motstånd mot att legalisera dödshjälp. Det är ju en väldigt aktuell fråga, Per. Vi har sett en dokumentär på SVT av Tom Arland om Stefan Nilsson som valde att sluta sitt liv på det sättet. Fortfarande vågar ingen politiker ens starta en utredning om att legalisera detta. Varför är det så, tror ni? Jag tror att det finns många människor, men det är ju egentligen du som ska svara, men jag tror att många människor i en vårdsituation när man är sjuk, dålig, mår väldigt dåligt, så tror jag man lätt känner sig som en belastning för systemet och tar beslut som man annars inte skulle göra. Gunnar Larsson i Riken
som sitter i rullstol är ett exempel. Hon beskrev det precis på det sättet. Det är ju så att i vår tid så är det ju kanske i de medicinsk-etiska frågorna och delvis i de relationella och sexualetiska frågorna som det bränner till i den här konflikten mellan en, om vi kallar det för en biblisk livssyn, och en autonom livssyn där individens oberoende är det högsta goda. Och det tar sig uttryck i att till exempel i livets början att man tar sig rätten att säga att vi har rätt att avsluta ofödda liv därför att de kan inte utöva sin autonomi, det kan jag göra som vuxen. Samma sak i livets avslutning, att man säger att där är det viktigast att bevara sin autonomi. Och vi som drivs av andra värden, vi säger att det finns andra värden som är värda att bevara också i livets slutskede. Men kan vi inte ta och prata lite grann om vad är ett gott samhälle och hur ska det, och vi kan börja med familjeliv till exempel, samliv och så, alltså kan vi inte bli lite konkreta då? Hur skulle du vilja att barn växer upp i relation till mamma, pappa, moster, faster, farmor, mormor och så vidare, och den sin egen historia, sin egen biologiska ursprung med mera för att skapa ett gott samhälle? Ja, men jag ska svara på det. Jag vill bara först kommentera det här. Alltså autonomi, det borde vara så att ni utifrån en kristen värdegrund och jag utifrån en sekulär humanistisk värdegrund värnar människors autonomi. Det förvånar mig att ni inte gör det i frågan om dödshjälp. Du menar att egna rätten att fatta egna beslut? Exakt. Jag köper det 100%. Ja, och vad jag menar här väldigt speciellt är, jag förstår argumentet om att man kan känna sig som en belastning och så vidare. Men en människa som är ALS-sjuk och som vet att hon eller han har några veckor kvar att leva kommer att hamna i respirator och sakta kvävas till döds, som istället väljer att dricka en sömnmedel som gör att man somnar in i döden. Att detta är olagligt i Sverige, det tycker jag är en skymf mot människovärdet. Det är ovärdigt. Och jag tycker faktiskt det är ovärdigt att kristna organisationer i Sverige inte driver den frågan att legalisera den formen av assisterat döende. Jag tycker det strider mot hela synen på människovärde. Är det någonting som kan motiveras både teologiskt och naturrättsligt, så är det människans rätt att förfoga över beslutet om sitt eget liv. Och där är det ju värden som ställs emot varandra. Och då ställer kristen det autonoma värdet högre än andra värden. Och vi som företräder en annan linje, inte minst i frågan om vilket värde skulle vara högre då? Ja, till exempel värden av gemenskap. Det är de som ofta står mot varandra när det gäller autonomi. Vänta, får jag svara också. Autonomi står emot gemenskapsvärden. Det gäller i familjen och det gäller i andra avseenden också. Och när det gäller vårdetiken, då talar ju de som, jag var på ett seminarium om dödshjälp här uppe i Almedalen i förmiddags. Och då tog de upp som exempel att de som arbetar närmast döende patienter, geriatriker och palliativa läkare, de är mest kritiska till dödshjälp därför att de vet att det finns andra sätt att vara värdiga i livets slutskede i den palliativa vården. Ordet palliativ betyder ju bemantlad, det vill säga att vi som är starka och har en mantel, vi lägger den över den som behöver hjälp. 80% av svenska folket är för, det vet du. Och allt absolut, fler läkare. Det beror på hur man ställer frågan. Men jag får fråga, på vilket sätt menar du att gemenskap ska gå för? Menar du att man ska låta bli att avsluta sitt liv för sina vänners skull? Att man ska hänga kvar ett tag till i gemenskapen med dem? Eller vad vi har ju en princip i samhället där vi vill arbeta för suicidprevention. Vi tycker att det är bra att vi hjälper varandra att leva, inte att hjälpa varandra att dö. Riksdagen har ju det som de beslutat, att det är olagligt att uppmuntra varandra att begå självmord. Det är ju ett uttryck för den här tanken att vi finns här till för varandra och vill hjälpa varandra att leva. Jag ska gå till din fråga. Ja, precis. Om vi placerar ett barn här nu och ska växa upp i svenska samhället. Vad betyder mamma, pappa, socialt sammanhang och så vidare, historiskt och biologiskt ursprung, med mera. Vad är det bästa sättet då? Jag ska ge dig min reflektion på det. För det första så vet vi via antropologisk forskning att ett barn från 6 månaders ålder och upp tills det är själv, så att säga, försörjande, själv, klarar sig själv, hålls till mer än 50% av någon annan än mamman. Det vet vi från jägar, samlare, samhällen. Det vet vi från antropologiska studier runt om i världen. It takes a village to raise a child. Det är många som fostrar ett barn. Det är inte den här gulliga kristna bilden av mamma, pappa, barn, kärnfamiljen. Det är inte så det ser ut i verkligheten. För övrigt så vet vi att människan som däggdjur föder barn alldeles för tidigt. Mänskliga kvinnor borde vara gravida ungefär 21 månader om man jämför med andra däggdjur. Varför gör vi det? Jo, därför att vi fick för stort huvud, för stor hjärna. Vi började gå upprätt. Ni kanske inte tror det om ni tror på Adam och Eva, vad vet jag. Men i alla fall utifrån en evolutionärt perspektiv så började vi gå upprätt, fick smala bäcken.
evolutionen var tvungen att lösa det här genom att få ut barnet för tidigt för att inte mamman skulle dö. Alltså, vi föder väldigt hjälplösa barn. Det krävs många som tar hand om det här barnet. Ett barn kräver 13 miljoner kalorier från födelsen fram tills det är självförsörjande. Det räcker inte, mamman klarar inte det själv. Så mitt enklaste och korta svar på din fråga är, all forskning talar för att ett barn behöver tas om hand av många människor. Och så har det också sett ut kulturellt genom historien. Så mamma och pappa behövs inte? Absolut, men de behövs inte bara. Det behövs många, många fler. Mm. Per? Ja, det är riktigt. Det behövs fler och det behövs framförallt mamma och pappa. Och det visar ju, man kan ju prata om forskning och så vidare. Det finns en massa studier. Men vi har ju också, det vanliga livet. Vi har också det vanliga livet där vi ser utifrån våra egna liv och också från vad vi ser på nyheterna, resultaten av familjer som går sönder, resultat av pappor som inte finns där. Och jag har själv fyra barn och en av ett av mina barn med här. Och jag vet att det är knepigt att vara pappa, det är knepigt att ha familj. Men det är så mycket bättre för människan än alternativet. Och den stora brytpunkten var ungefär 1970. Vad är alternativet menar du? Ja, alternativet är att ha, om vi då talar om värderingar som ska styra, det alternativet som alla partier, inklusive Socialdemokraterna, stod för ungefär fram till 1970 var att gemenskapsvärden, det vi kallar för traditionella familjevärden, är de viktigaste för att de skapar ett gott samhälle för individer och för samhälle. Och då, ungefär 1970, då var det Alva Myrdal och några till som drev igenom principen att individualismen, individens oberoende, ska vara det högsta goda och det ska styra familjepolitiska och sociala beslut. Och när man väl hade gjort det beslutet 1969 och definierat om äktenskapet, som man gjorde i en utredning från Finansdepartementet, då bestämde man att äktenskapet är en förening mellan två oberoende individer. Och från det har vi byggt det samhälle som vi har i Sverige idag. Och jag är inte säker på att det är lyckligt i alla avseenden. Fast jag vet inte riktigt på vilket sätt det talar emot det jag säger. Därför att det är klart att ett barn har två föräldrar i biologisk mening. Men kan ju vara adopterade till exempel. De kan ha samkönade föräldrar, kvinnor eller män. Det finns ju ingen forskning som säger att barn som växer upp i en samkönat föräldrahem skulle fara illa av det på något sätt. Och som jag sa, all forskning talar för att det krävs liksom många andra individer som finns till för det här barnet. Så den här idén om att det måste vara mamma, pappa, barn, den känns... Alltså det känns så SD-romantiskt. Men vad trevligt att du tar upp detta, Christer. För om vi nu åberopar forskningen, då har jag faktiskt med några ex av vår näst senaste rapport från Clapham-institutet som handlar just om att vi går igenom familjeforskning från hela världen som visar med stor tydlighet att det är bättre för barnen, det är bättre för de vuxna och det är bättre för hela samhället att ha fungerande äktenskap och familjer. Så det handlar inte bara om tyckande. Jag kan tycka en massa saker, men helt uppenbart är det bra att ha fungerande familjer. Ja, men det är väl självklart att barn som har dysfunktionella familjer mår sämre än barn som har fungerande familjer. Min poäng var ju bara att hur de fungerande familjerna ser ut är ju inte definierat på något sätt. Och där finns det också en massa forskningsstudier. Då har vi en forskare som har gått igenom en massa olika studier som inte nödvändigtvis handlar om familj. Men han har plockat ut de faktorer som pekar på familjens och äktenskapens betydelse. Och där är det faktiskt så att det är skillnad på olika typer av familjetyper. Det verkar som att det traditionella äktenskapet verkar vara bäst för individer och samhälle. Och återigen, det är inte tyckande, utan där är det studier. Fast det säger inte forskningen. Jag håller faktiskt inte med. Då får du ta med dig rapporten, kära visst. Det finns många olika forskningsområden. Det finns många forskningar på det här alltså. Det jag har läst talar inte för att barn mår bättre med heterosexuella föräldrar än homosexuella föräldrar. Visa mig gärna den forskningen. Det är riktigt. Därför att den gruppen är så är liten så det går inte att göra så ordentliga jämförande studier. Men vi kanske har om 10 år. Då får vi återkomma. Ja, men det är ju inget som talar för det i alla fall. Jag tänker så här också, du verkar ganska övertygad i din livsåskådning, och du också. Har ni någon gång tvivlat på er, har du tvivlat på dina tvivl någon gång, och har du tvivlat på din tro, Per? Vem vill du börja med? Kan jag ta bokstavsordning om det? Det blir Per. Det beror på om du går på förnamn eller efternamn. Ja, men kör du då, Christer. Nej, men alltså, så här, min... sekulärhumanistiska syn på kunskap är ju att alltid vara öppen för ny evidens, så att säga. Att pröva argumenten, se vilka som håller, alltid vara öppen för nya fakta eller nya belägg, så att säga. Självklart skulle jag ändra min uppfattning om det fanns skäl som jag tyckte var
goda och sakliga att göra det. Det är helt oproblematiskt för mig. Jag är inte rädd för att ha fel när det gäller Guds existens eller vad du nu tänker på. Jag är inte rädd för det alls. Mm. Och jag tycker att en princip som Paulus ger, att pröva allt och behåll det som är gott, är en ganska bra princip. Det vi brukar säga när vi pratar ja till Christer är att det är så trevligt att prata med honom, för han är inte postmodernist. Att allting bara flyter, man vet ingenting, sanningen är helt ogripbar. Utan om sanningen finns där, och det tror vi att den gör, så vill vi pröva de argument som finns och hoppas att vi är beredda att följa dem. Vi är helt överens här. Vi pratar ju ändå om vad som ska prägla ett samhälle och vilka värderingar och idéer och så vidare. Och du köper ju inte det här då, att det med ateismen och att, liksom att det som nu var i Albanien, Rumänien och DDR och så vidare. Att det kommunister var de. Kommunister, ja, men de förbjöd ju Bibeln. Ja, för att de var kommunister. Jo. Och det är en auktoritär diktatorsyn, så att säga, i politisk ideologi. Det som är lite spännande med den här då, det är ju att man beskriver socialismer, som ju socialismen då, Vänskapsförbundets ordförande för DDR, i allians med liberaler kan man väl säga, som har drivit på utvecklingen till det Sverige vi har idag. Eller? Är det korrekt? Det fanns en grupp på 60-talet som hette grupp 222. Jag vet inte, ni som är gamla nog att komma ihåg det. Jag har gått igenom deras arkiv i arbetarrörelsens arkiv. Det var en sån här samarbetsorganisation där en del var socialdemokrater, en del var folkpartister och en del var liksom vanliga kultur- och mediemänniskor som tillsammans satte sig och kom överens om att dra upp planerna för hur man skulle förändra Sverige i radikal riktning. Och det gjorde de väldigt effektivt. Olof Palme och Lisbeth var med på det första mötet. Sen försvann Olof, men Lisbeth hängde i. Så att det fanns i centralt i de socialdemokratiska leden fanns den här kopplingen mellan socialism och liberalism som sätt att förändra samhället, och framgångsrika var de. Intressant apropå arbetarrörelsens arkiv. Ni vet väl att chefen för arbetarrörelsens arkiv på den tiden, Tage Lindbom, blev ju sen konverterade till katolicismen och sen konverterade han till islam. Och spännande livsresa. Ja, det är extremt spännande. Ja, det var en parentes, men jag ville bara säga det. Ja. Kristna skolor då, om vi tar, det var 20 år sedan sist som vi pratade om det, och du fick välja arena och sätt att debattera, och vi träffades i ABF, pratade om kristna skolor. Vad är det som är farligt när nu, om man får lyssna till professor Gerle här som säger att det vi lever i ett sekulär, där sekularismen är liksom enhetssamhället, och där även skolan är en del av det. Vad är det som är så farligt med kristna skolor då, om du hävdar det här med människors rätt att välja och så vidare? Vad är det du ser som så Nej, men, avskräckande? Min enkla linje det här är ju att så länge vi talar om obligatoriska skolor som staten finansierar, alltså obligatorisk skolgång, så har alla barn rätt till en livsåskådningsneutral skola. Den ska inte vara sekularhumanistisk, den ska inte vara kristen, den ska inte vara muslimsk, den ska vara sekulär. Och då menar jag alltså sekulär i betydelsen att den ska inte ta ställning till om Gud finns eller inte, eller om vissa religiösa värderingar är bättre eller sämre än sekulära värderingar. Utan skolan ska undervisa i fysik, kemi, biologi, enligt vad vetenskapens rådande ståndpunkt är, svenska, samhällskunskap och så vidare. Och sen får man så att säga odla sin religiösa bildning utanför skolan, i söndagsskola eller allt vad det kan finnas för fritidsaktiviteter. Så länge skolan är obligatorisk så har barn rätt till samma skolgång. Det är det jag säger. Vi ska alltså ha en och samma skollag för alla skolor. Sen har jag inga problem med att en huvudman till en skola måste ju naturligtvis kunna vara en kristen organisation eller person. Men de ska följa samma skollag, inte en separat skollag för konfessionella skolor. Även det faktum att kristen etik ska vara en del av grunden för skolan. För det är ju skollagen idag. Ja, så ska det inte vara. Så det får man ju lösa i skollagen. Det är ju gammalt historiskt slarv. Själv tycker jag att vi ska följa lagen, och lagen föreskriver hur skolan ska vara. Och i det här fallet så är det ju en jättetrevlig idé som Christer lyfter fram, att alla ska sitta i samma båt och mysa i ett stort paradis. Men orsaken till att man startade den här stora vågen, man startade kristna friskolor på 80- och 90-talet, var ju att man upplevde att just det som har skett och det som var Stellan Arvidsson och de andra reformatorernas mål, att skapa en skola som var befriad från religion och som var överflyttad till andra värderingar. Och det var där
därför föräldrar och huvudmän valde att starta andra skolor, fria skolor, för att de skulle kunna göra det som FN-förklaringen och Europakonventionen ger föräldrar rätt till. Du vet ju det, Christer. De ger föräldrar rätt att ge sina barn utbildning i enlighet med deras religiösa och filosofiska övertygelse. De tyckte inte att de hade den möjligheten i Sverige, därför startade man fria skolor, och det är bra att det finns. Och då menar jag att för det första har man ju lust att säga att Stellan Alvidsson är ju inte här och kan försvara sig. Han är död till sen 40 år sedan. Ja, det är riktigt. Han var väldigt övertygad om att han inte skulle leva i någon annan värld. Ja, exakt. Men vad jag skulle säga, om man skulle tolka Europakonventionen på det sättet, då skulle man vara tvungen att även acceptera marxistiska skolor eller scientologskolor eller nationalsocialistiska skolor. Det tycker... En del skulle ju säga att vi har en del marxistiska skolor också. Kanske du, några av er skulle göra det, inte jag. Men i alla fall, poängen är bara att om man tolkar lagen på det viset som ni önskar göra här, då hamnar man i en situation där man måste tillåta väldigt många olika typer av ideologiskt styrda obligatoriska skolor. Det är inte det som staten ska finansiera, säger jag. Det får man lösa på sin fritid. Liksom att man kan gå på en musikförening eller schackklubb eller vad som helst på fritiden. Finns den neutrala skolan? Ja, det finns den livsåskådningsneutrala skolan. Finns den? Ja, det menar jag att det gör. Därför att skolan... Vem ska liksom mäta det? Nej, men... Det är humanisterna. Nej, men du, det är ju så här. Du kommer aldrig kunna gardera dig mot att en enskild lärare, varken är kristen eller muslim eller sekulär humanist, så kommer du aldrig kunna gardera dig mot. Men det är ju fortfarande så att vi kan ha en skolplan som säger, hur ska du undervisa i biologi? Jo, du ska undervisa i evolutionsläran, därför att det är den vetenskapligt grundade synen på i livets uppkomst. Och sen får man säga till eleverna, om du har en annan uppfattning om detta får du förkovra dig på din fritid. Svårare än det här är det. Också jättetrevlig bild, en utopisk bild, men det är inte verkligheten, Christer. Och det finns som sagt studier på det. Vi har själva gjort en sån studie i Klappan. Vi har gjort en intervjustudie med kristna ungdomar som har berättat om hur de upplevde sin tillvaro i skolan. Och då är det ungefär samma bild som är i Karin Flensners forskning. Att man har känt sig tilltryckt på olika sätt. Och jag är säker på att vi är flera i den här samlingen som har upplevt något motsvarande också. Vi lever inte i ett land med en livsåskådningsneutral skola. Vi lever i ett land med en skola som är influerat av sekulära och individualistiska värden, precis som reformatorerna önskar. Men du Per, jag är övertygad om att du har rätt i den meningen att elever kan vara ganska taskiga mot varandra. De kan mobba varandra för att de har glasögon, för att de är tjocka eller rödhåriga, eller för vilken livsåskådning de har, som de har. Jag är övertygad om att det finns muslimska barn som känner sig mobbade i skolan för att de är muslimer. Det finns säkert sekulärhumanistiska barn som mobbas för att de är det också, om de råkar hamna i en skola som präglas av många kristna elever. Alltså, det kommer vi inte kunna rätta till genom statlig reglering. Det viktiga är att vi ska ha en skollag som är gemensam för alla skolor, oavsett om de har en religiös huvudman eller inte. Och ni talar ju bara om kristna skolor. Om ni ska bejaka kristna skolor så måste ni också bejaka muslimska skolor. Och det tror jag inte ni vill. Principiellt, men i praktiken, det tror jag inte ni vill, eller hur? Men i praktiken så begränsas ju de antalet muslimska skolor därför att säkerhetspolisen och polisen stänger dem på grund av olika typer av brottslighet. Ja. Jag hade gärna sett en flora av massa olika ideologier och så vidare. Jo, men det är principiellt. Ja. Det är en principiell önskan. Och sen vet vi att vissa saker tycker vi fungerar bättre eller sämre. Men i ett öppet demokratiskt samhälle, då måste vi också kunna tillåta ideologier som vi tycker att vi är inte så överens om dem. Så länge de håller sig till de grundläggande principerna. Så länge de riktar sig till människor som är myndiga. Men här talar vi om barn som har ett särskilt skyddsvärde och som staten ska ta särskilt ansvar för. Och det är därför som FN och Europakonventionen ger rätten att ge barnen den utbildning som... Europakonventionen ger inte rätten att det ska statsfinansieras till att börja med. Det står inte i Europakonventionen. Ska vi tala lite grann om den tredje punkten då, kyrkan. Och där kanske ni hittar en gemensam väg. Alltså kyrkan har blivit sekulariserad och effekterna av det. Vad säger du om den utvecklingen idag där de politiska partierna liksom engagerade sig i kyrkovalen för att de stora tillgångarna kanske, eller jag vet inte, eller kontaktytan med samhället, vad det nu kan vara. Ja, men Svenska kyrkan tappar ju ungefär 40 000 medlemmar varje år, och jag läste bara häromdagen att det är inte mer än 20% av alla barn i rätt ålder som konfirmerar sig i Svenska kyrkan. De ökade förra året, antalet konfirmander. Gjorde de det? Ja. Okay, ja. Men det är i alla fall runt 20%.
Min son gick själv nu på ett sekulärhumanistiskt konfaläger för övrigt förra veckan. Som har... Och ni har ju blivit trosamfund. Ja, precis, precis. Ja, grattis. Tack så mycket. Ja, det är intressant därför att nu har alltså staten äntligen erkänt samma legala status för sekulärhumanism som kristna eller muslimska samfund. Så nu tillhör ni med vissa frikyrkor de absolut snabbast sjunkande samfunden också. Det är ju trevligt att få med i den jämförelsen också. Ja, det är ungefär 3500 medlemmar. Vi kommer att öka. Nu kommer ju sannolikt humanisterna får vigselrätt, får samla in sin medlemsavgift via skattsedeln som ju andra samfund får och statligt stöd till trosamfund. Vilket är rätt kul faktiskt. Därför det här är ju ett sätt att visa att lagstiftningen faktiskt är ganska dysfunktionell. Jag tycker personligen att staten inte borde betala ut bistånd, eller vad heter det? Statligt stöd. Inte heller till er? Inte heller till oss, utan inte till något samfund. Och anmäler ni bara för att liksom, debatt? Därför att likvärdsprincipen måste gälla. Så länge det finns en budget för det här i statsbudgeten så ska den gälla alla. Det är ju helt absurt att ha en särskild budgetpost som bara går till livsåskådningar med övernaturliga inslag och som exkluderar livsåskådningar utan övernaturliga inslag. Alltså ingen politiker kan ju motivera det rationellt. Per, vad säger du om kyrkan? Men vänta, jag får bara säga färdigt om din fråga om Svenska kyrkan. Jag tror jag möjligen delar er bild av Svenska kyrkans sekulariseringsprocess. Jag sa i en annan debatt nyligen att för 30 år sedan så gick ju folk ur Svenska kyrkan för att de inte trodde på Gud. Nu går ju folk ur Svenska kyrkan för att de tror på Gud, så att säga. Och blir katoliker eller går till något av era samfund. Så det är klart att jag har större respekt för era samfund än vad jag har för Svenska kyrkan. Ja, det är intressant också. Jag har ju varit ute i väldigt många olika sammanhang med den här boken. Framförallt i bekännelsetrogna grupper inom Svenska kyrkan. För de förstår ju att det är de som vill bevara det som fanns en gång. Men det är de som upplever att deras kyrka till stor del har stulits ifrån dem. Så att jag lyssnade på ärkebiskopen igår. Och det var trevligt, för att rubriken handlar om Jesus. Han pratade lite grann om Jesus. Men han är lite för diplomatisk i att säga att allting verkar bra. Allting är så positivt i kyrkan. Medan gudstjänstbesökande, det är ju fullständigt katastrofalt. Det faller enormt fort inför detta statskyrkan. Och i vilken annan organisation som helst så skulle man tillsätta kriskommissioner och allt möjligt för att se hur ska vi vända det här. Men så länge man låtsas att allting står väl till så kanske inte händer någonting. Så att det, ja... Sista frågan ni ska få svara på, det är då, vad är den enskilt viktigaste principen som ni tror är grunden för ett gott samhälle utifrån eran ideologiska eller eran trosövertygelse? Enskilt viktigaste. Ska jag börja? Ja. Nej, men jag tror, och jag tänkte verkligen på det nu när min son var på ett sekulärhumanistiskt konfaläge. Det är ju ingen konfirmation egentligen, men det kallas det, för det är vad alla ungdomar kallar det. Jo, det tror jag är den enskilt viktiga principen, är att vi måste förmedla till våra barn och unga att det är viktigt att reflektera över existentiella frågor, etiska frågor, moralprinciper. Det som är det stora hotet är ju nihilismen, alltså att ungdomar så att säga, tycker att det här är inte någonting jag behöver tänka på överhuvudtaget, så att säga. Och det är därför jag tycker det är så viktigt att sekulärhumanismen nu har en samma, så att säga, plattform som era samfund. Nämligen att ungdomar som känner att de är starkt gudstroende, de kommer komma till er för existentiell vägledning. Ungdomar som starkt är övertygade om att de inte tror på Gud, de ska inte tro att de därmed slipper reflektera över etiska existentiella frågor, utan de kommer till sekulärhumanismen. Nihilismen är problemet, och det tror jag vi ärligt talat kan samverka med att försöka mota, för det är det stora problemet idag. Man vågar ta de stora frågorna. Ja. Och här beror det lite grann på vilken hatt man har på sig. När man är forskare, då har man, i min studie, då har jag strikt mening, då tycker jag ingenting, utan jag bara lägger ut ett historiskt. Men nu kan du uttala mig förtroende. Det stannar i tittarkretsen. Men som företrädare för en kristen tankesmedia och som personlig bara människa och kristen, då lutar jag mot samma svar som en man fick ungefär motsvarande fråga för 2000 år sedan. Så då är det väl lika bra att använda hans svar. Han sa att det första är älska Gud av hela ditt hjärta, av hela din kraft och hela din själ och ditt förstånd. Och älska din nästa som dig själv. Och då han som frågade så att det var ett jättebra svar. Det kör vi på. Så att det tycker jag också låter som en idé för ett gott samhälle. Det är ju så att existentiella frågorna kommer ju på ett sätt med stor kraft i det svenska samhället. Är ni överens om det? Håller ni med om det? Ja, jag håller med om det.
Är det för att världen ser ut som den gör? Eller vad är det som gör? Någon som sa att i kristider så ropar man på mamma och på Gud. Är det någonting i... Ja, men vi lever ju i en väldigt orolig samtid. Vi har krig i Europa, vi har krig i Mellanöstern. Alltså det är klart att människor så att säga, vaknar upp existentiellt i en sån tid. Och varje individ väljer då olika vägar, som det är den religiösa, som det är den sekularhumanistiska. Min poäng är att det är viktigt att välja väg, att inte välja väg alls. Mm. Och i en biblisk världsbild, om man ska återknyta till den, då är ju svaret på så att säga, den retoriska frågan som jag säger med boktiteln. Vad hände med ett land och en tillvaro som glömde Gud? Att då finns det i biblisk världsbild ett hål i människans person som bara kan uppfyllas av den som har skapat oss. Så att då hoppas jag ju som person och som företrädare för någonting också att människor får utlopp för det här sökandet och förhoppningsvis hitta någonstans. Jag sa till en kompis en gång för en tid sedan, som vi brukar debattera ideologi och liksom blir nästan ovänner hela tiden, så sa till honom så här: men du, kan jag inte bara skippa ideologin, så kan jag ha vänner och ha kul istället. Det är en bra idé. Så att det är också våra hjärtan, att vi är lyhörda och att vi lyssnar på varandra och att vi tar in varandras perspektiv. Alltså det är så roligt att du säger det, för att min erfarenhet, om jag får summera mina 13 år som ordförande i Humanisterna, det är ju att jag har kunnat ha såna här hårda debatter med Per och andra, och sen har vi kunnat gå och ta en öl efteråt och har jag blivit roligt, och det är så det ska vara, tycker jag. Mm. Jag kommer inte ihåg att vi har tagit just en öl, men jag ser väldigt mycket fram emot ett glas. Ni får reda ut det sen. Vi skulle tack, kunna gjort det i alla fall. Tack så jättemycket Christer för att du kom. Tack Per för att du kom också. Och tack också ni där i publiken för att ni kom.